och välkomna till Sverigelottens högvinstdragning. Vinster för upp till hela 12,5 miljoner kronor kan det bli till dagens vinnare. Och den som kan kamma hem storkovan och bli riktigt rik här idag, det är Anders Karlsson ifrån Lund. Välkommen. Hejsan. Hej, hej. Tack. Du har skrapat fram 3 kronor på din Sverigelott. Och det betyder att du är garanterad minst 50 000 kronor i kontanter. Men det kan bli ända upp till 12,5 miljoner kronor. Mm. Det vet du. Jag behöver inte fråga vad du hoppas på, va? Nej, det behöver du inte. Nej. Vi ska börja med att kolla om du kommer hem med någonting mer härifrån än de 50 000 kronor i kontanter som du är garanterad. Mm. För här kan du vinna bilar, båtar, hus och sånt som är till, resor och mycket mer för upp till hela 5 miljoner kronor. Det är inte helt fel. Det låter bra, va? Ja. Och innan programmet så var det hos kontrollanten och valde ut dina lotter. Så nu är jag spänd på att se om du valde rätt lott. Är du också? Det är jag mycket spänd på. Ska vi se om du har gjort ett bra val? Kolla på en gång. Varsågod och tryck på knappen där. Ska vi titta. Det kommer komma fram en siffra här som talar om 2. Grattis säger jag. För 2 betyder att du får välja 2 av de här kategorierna. Jaha. Det var bra. Har du någon favorit? Vad väljer du? 2 stycken. 2 stycken. Då, hus och hem och resa och fritid. Ska vi se vad det var nu? Hemskt gärna. Då tittar vi. Hus och hem. 100 000 kronor. Tackar. Grattis. Det var jättebra. Och resor och fritid. 100 000 kronor även där. Oj. 200 000 redan. Ja. Vad blir det? Något som du tänker på nu så här direkt. Vad vill du göra? Det blir en Karibienresa. En Karibienresa. För hela familjen. Det låter bra. Då blir de säkert glada. Har du spelat Sverigespelet någon gång? Nej, aldrig. Inte? Då vet du inte vad det är. I Sverigespelet så får du som inte vunnit något på dina Sverigelotter en extra vinstchans. Vi kommer att dra 2 stycken belopp här i rutan. Och har du på din Sverigelott 2 stycken av något av de här beloppen så är du med och spelar om veckans Sverigevinst. Så ha nu era lotter framme, för här kommer veckans Sverigespel. Skid-VM på längden avgörs i Oberstdorf i februari. Och nu har du chansen att under några dagar på plats få heja fram de svenska längdskidåkarna. I vinsten ingår resa, hotell med frukost och middag, bästa platserna på skidstadion för 2 personer och självklart så får ni träffa landslagsåkarna. För att kunna vinna så ska ni ha endera 2 stycken 200 kronors belopp eller 2 stycken 75 kronors belopp på era Sverigelotter. Har ni det så ringer ni in på 099 230 23 så har ni chansen att vinna resa till skid-VM i Oberstdorf. Ni har cirka 5 minuter på er att ringa in och 1 krona och 62 öre går till Radiohjälpen. Börjar du bli spänd nu inför kontanterna? Mycket spänd. Mycket spänd. Det kör vi på en gång. Du vet vad som gäller. Det är 3 lika som gäller. Mm. Och du är garanterad minst 50 000 kronor, men det kan bli upp till 7,5 miljoner kronor. Mm. Lycka till. Tackar. Varsågod och tryck på knappen. 1 riktigt stor vinst det här för dig. 2,1 miljoner kronors belopp. 250 000 kronor. 200 000. Nu kan det avgöras på nästa. Du har chans på 100 000. Du har chans på 50 000. Och du har chans på 1 miljon. Ska vi se. 1 miljon kronor! Oj! Grattis! Grattis! Här kommer de in med blomster och checkar och grejer. Har ni Sverigelotter så stöder inte bara svenskt föreningsliv utan ni har också chans på riktigt stora vinster. Anders Karlsson från Lund vann just totalt 1,2 miljoner kronor och är vår färskaste miljonär. Jättekul! Så håll koll på kronsymbolerna på era Sverigelotter. Det är fortfarande 4 minuter kvar för er som inte vunnit på era Sverigelotter att ringa in och vinna resan till skid-VM i Oberstdorf. Vinnaren presenteras om en liten stund på text-tv sidan 598. Jag vill också passa på och önska er alla en riktigt god jul och ett gott nytt år. Det här var sista högvinstdragningen för i år, men vi är tillbaka i januari igen. Lycka till Sverige!